Alltså, jag håller på att tappa det helt. Jag håller på att gå helt jävla bananas. Där får ni stå. Var börjar man? Alltså det sjuka är att det är ingenting nytt. Det är samma skit som jag vet om. Så rent rationellt så fattar jag exakt vad det är som händer just nu. Men emotionellt så håller jag på att snea. Jag håller på att tappa det. Och så jag har varit sjuk nu i lite över en vecka. Men det är så frustrerande för att jag är inte så sjuk att jag är sängliggande. Jag är inte så sjuk att jag inte kan åka och handla. Jag är inte så sjuk att jag... Låt oss säga så här. Jag kan göra alla vardagliga sysslor som vanligt. Men bara tanken att greppa tag i en vikt, i en hantel, så bara känner jag mig svag i hela kroppen. Och kroppen är liksom stel och seg på alla sätt. Så min kropp kommunicerar tydligt till mig: gå inte till gymmet. Medans mitt mentala, mitt psykiska mående just nu håller på att tappa det helt. Och för min del, nu ser jag inte att det behöver vara så här för alla, men för min del, när jag mår dåligt så finns det en sak som är överlägset bäst att göra alltid. Och det är att träna. Så jag håller på att bli helt jävla koko. För jag måste verkligen träna nu för den mentala biten. Men jag kan inte träna, för att om jag går och tränar nu då riskerar det att jag liksom är nere i en vecka till. Kanske inte en vecka till, men... Det är en dålig deal och det är en dålig risk. Det är helt onödigt. Men jag håller på att tappa det emotionellt. Alltså jag håller på att snea. Jag tror jag stött upp den där lite dåligt. Så TikTok-kontot som blev spärrat permanent har jag inte gjort någonting åt i att sätta upp ett nytt. Utan jag försökte titta lite grann på TikTok igår. För jag tänker att om jag tittar lite grann på TikTok, vilket jag har gjort förut, men om jag tittar lite grann på det kanske jag förstår vad det är plattformen vill ha ut av mig. Och jag tittade en liten stund och jag förstår konceptet bakom TikTok lite bättre nu. För att jag är en sån, jag hade svårt för att titta på TV för jag tyckte att det var så skräp-TV. Liksom. Det bygger på inte så smarta människor som gör bort sig. Och så är det hela tiden, ska vara hela tiden vara underhållande, det ska hela tiden hända någonting där. Och allting är så jävla korkat och du vet, folk älskar typ när saker går fel och saker går sönder. Och ofta gärna på ett korkat sätt som får någon att se ut som en pajas. Och jag personligen får typ huvudvärk av att titta på sånt. Alltså att titta på folk som gör dumma saker. Oavsett om det är med mening eller inte. Eller folk som gör bort sig på dumma sätt. Alltså jag kan inte titta på det utan att bli helt jäkla tokig. Så jag tittade en stund och sen bara, alltså vad fan, det är inte en chans att jag kommer anpassa mig efter det där. Det är inte en chans att jag kommer typ... Nej, jag vet inte. Jag tror att jag fick någonting ut av det ändå. Och det var att jag förstod lite grann hur mixningen på TikTok brukar vara. Lite grann mer så här... Alltså jag fick se lite olika varianter, men jag kommer aldrig stå och så här mima med en sång liksom och... Vet, hålla på sånt, det är liksom jag, det är inte min karaktär, det är inte vem jag är, och jag säger inte att jag har någonting emot folk som gör det, tvärtom, jag tycker det är skitkul och jag tycker det är riktigt härlig personlighet liksom. Det är bara, det är inte den jag är. Jag hade inte kunnat göra så utan att först och främst hade blivit cringe as fuck, men framförallt också att alltså jag hade ju sålt min själ. Jag hade sålt min själ liksom. Då hade jag gett upp på min... Det är inte min grej. I alla fall. TikTok-skiten fick mig att bli rätt jävla lack. Och om jag ska vara helt ärlig, framförallt så blev jag nog skrämd. Alltså att jag blev rädd för att... Om det hade varit min YouTube-kanal som de bara hade plockat ner så där, då känns det som att då hade jag dedikerat, ja men, kanske i snitt 5,5-6 timmar varje dag i ett helt år som de bara hade sopat bort. Så jag tror att jag fick mig en scare. Alltså jag tror att jag blev lite så här rädd för vad som kan hända. För att
Alltså det är ingen lek för mig längre. Det här, alltså, du vet, jag älskar att göra YouTube-videos och make no mistake. Jag älskar detta, jag tycker det är skitkul. Och dessutom så är det bra för mig att kunna ventilera lite tankar och så vidare. Så att jag älskar det jag gör. Men det betyder ju inte att jag inte ser värdet i det jag har byggt upp. Och om jag har byggt upp den här YouTube-kanalen nu, om det bara skulle försvinna, det skulle krossa mig. Alltså det hade varit fruktansvärt, så jag blev skrämd av det. Och sen så börjar man också, du vet, när man mår dåligt, så jag mår dåligt ifall jag inte kan rikta min energi någonstans. Och jag måste till gymmet, för att om jag inte kan rikta min energi till gymmet, då, alltså det är som att liksom, jag blir crazy, det är ångest för mig. Det är inte depression, utan det är ångest mestadels för mig. Och om jag inte kommer till gymmet snart, så vet jag inte vad jag gör. Och det är också en helt galen sak, men tappar jag gymmet, om jag inte går och tränar, så blir det 10 gånger svårare för mig att hålla kosten. Alltså för mig att hålla kosten är lätt när jag tränar. För då känns det som att det finns ett syfte med att hålla kosten. Det känns som att jag tränar och sen så ger jag kroppen kalorierna och proteinet för att bygga upp sin kropp så att jag kan få resultatet av träningen. Men om jag inte tränar, det känns som att vad fan är meningen då liksom? Och självklart så är hälsa en bra mening, och rationellt kan jag förstå liksom. Jag kan förstå logiskt sett att okej, jag är sjuk nu i en vecka. Behöver jag äta 1-2 tusen kalorier överskott liksom i en hel vecka och gå upp 1,5 kilo fett? Det är ju bara dåligt. Alltså att gå upp i fett är bara dåligt. Det är liksom objektivt. Jag minns det var en coach, en bodybuilding coach som sa det. Han bara, there is no benefit to gaining fat whatsoever as a bodybuilder. Och det var så jävla skönt att höra, för det känns som att många försöker sugarcoata det och bara, men i off-season behöver man ha lite fett och så vidare. Alltså om du behöver ha fett för att må bra, då är det en sak. Men att gå upp i fett för att gå upp i fett finns ingen fördel överhuvudtaget. Och ändå så fallerar hela min kosthållning när jag inte går till gymmet. Så alltså jag känner mig nästan lite elak faktiskt, som står här och bara vräker ut detta över dig som tittar. Och för jag menar, ni har inte gjort någonting för att förtjäna att höra på mitt skit och mitt elände och varför jag mår dåligt. Men någonstans, jag vet inte, det känns som att också, det känns som en viktig del också att visa att man inte alltid är Superman. Inte ens jag, som är så jävla kaxig och så jävla maxat självförtroende och många upplever som arrogant. Inte ens jag är alltid on top. By the way, det här med självförtroende och arrogans, jag ska slänga ut detta. Högt självförtroende är när man är kompetent och man vet om det. Arrogans är när man underskattar omvärlden och man tror att saker är lättare än vad det är. De två är inte samma sak. Högt självförtroende är när man är kompetent och man är medveten om sin kompetens. Arrogans är när man tror att saker är lättare än vad de är och man underskattar omvärlden. Stor skillnad. Stor skillnad. Men i och för sig, om man bara hör någon som pratar med väldigt högt självförtroende eller arrogans, då kan det vara svårt att se skillnaden om man inte vet vad den personen har gått igenom eller levt. För att om man vet om att någon har tagit sig igenom stora motstånd, stora hinder, tuffa saker i livet, tagits ut på andra sidan och det har gått bra, då kan man förstå att den personen har ett högre självförtroende än någon som aldrig har vågat ta en risk i hela sitt liv och alltid bara varit en duktig pojke som har gått dit man ska liksom och så vidare. Jag säger inte att det ena är mer fel än det andra. Jag bara säger att om man har tagit risker, det har gått fel och man har lyckats fixa skiten efteråt, så är det kanske inte så konstigt om man har högt självförtroende jämfört med någon som inte gör det. Ja. Det dagliga stålet continues oavsett. Och nu har jag haft den här, som jag sagt nu, att jag har inte mått så bra. Jag har haft lite mental kris. Och jag har ju ifrågasatt vad jag håller på med. Alltså jag har ju ifrågasatt om detta verkligen är det jag ska göra. För du vet, allting pekar objektivt och rationellt, så pekar allting på att det jag gör är helt rätt och jag bara ska fortsätta köra. Men emotionellt, när nu vet man snackar om hat och så vidare, och du vet, hur ska man göra om man är i sociala medier och man får hat och så vidare, och tipset är bara, ja men du får en hatkommentar, kolla på alla 99 andra positiva kommentarer.
Och när jag hör det, då bara känner jag hur min värld bara går sönder. Bara mannen, varannan kommentar jag får är hat. Eller kanske hat, men negativt. Eller på något sätt bygger på att få mitt självförtroende att bli lägre. Eller på något sätt. På något sätt så känns det som att varannan kommentar jag får, periodvis, i vissa perioder får jag mer positivt och vissa perioder får jag mer negativt. Men jag ser liksom ingen annan som får samma proportion hat av sina kommentarer som jag får. Och då tänker man bara, alltså ska jag förstora detta nu? Ska jag bygga upp detta och göra det ännu mer? Och sen bara när någon lägger liksom negativa kommentarer eller någon lägger sånt att... Alltså jag förstår rationellt att det är en bra sak för mig. Det är bara bra. Och jag har blivit mer och mer mogen i att nu kan jag faktiskt ta avstånd till det. Jag kan kolla på det, jag kan skratta åt det. Eller jag kan tänka, oftast så finner jag mig i att tycka synd om människan som la kommentaren. För den personen kan nog inte må så bra. I alla fall. Man bara tänker att ja, men jag lägger ner detta arbetet. Och en hel del som jag får tillbaka, det är bara rent smuts som folk kastar. Men jag är övertygad om att det jag gör är rätt. Och jag kommer fortsätta oavsett. Och bara faktumet att mitt nyårslöfte är att jag kommer lägga ut en video om dagen. Innebär att jag kommer lägga ut en video om dagen. För att jag bryter inte löften mot mig själv. Om jag säger att jag ska göra någonting, då fucking gör jag det. Och jag tror också det är en sån sak som kan kopplas till självförtroende. Om man säger att man ska göra någonting. Och man inte gör det. Det är klart att man inte har något självförtroende då. Självförtroende. Du tror på dig själv. Du vet om att det du säger du ska göra kommer du att göra. Du har ett förtroende till dig själv. Om du säger till dig själv att du ska göra någonting och sen så gör du det inte. Det är klart att du inte har något självförtroende. Det är inte konstigt. Men alltså, om du säger till dig själv att nu ska jag göra detta och sen så gör du det. Varje sån vinst som man hämtar ökar självförtroendet. Så för min del, om jag säger att jag ska göra någonting, då måste jag göra det. Då måste jag göra det. För att man kan inte lita på någon annan. Man kan inte lita på någon annan. Och den enda personen man står med i slutet av dagen är sig själv. Och om man inte kan lita på att man gör det man själv har sagt att man ska göra. Då finns det ingen som man kan lita på i hela världen. Och för mig är det oacceptabelt. Jag måste kunna lita på mig själv. Och by the way, ifall en person säger att de ska göra någonting. Och sen så gör de det inte och de misslyckas med att göra det. Vilken anledning som helst. Jag menar, visst, det kan vara slump, man kan ha otur. Men generellt sett, ifall man säger att man ska göra någonting och sen gör man det inte. Generellt sett, visst, man kan hitta en anledning. Bara, ah, ja, men det var dåligt väder. Eller, ja, men det kom in andra saker i schemat och så vidare. Det är som någon säger att ja, men jag har inte tid att träna. Jag bara, man lägger en halvtimme senare och kör lite sit-ups och lite push-ups. Liksom. Det är inga problem, lägg en halvtimme senare. Men nej, jag har inte tid. Jag menar, du kan hitta anledningar. Men om någon inte gör det de säger de ska göra. Då kan den personen inte lita på sig själv. Hur ska jag då kunna lita på den personen? Så att det spelar ingen roll hur mycket jag älskar vissa av mina vänner. Men om den vännen inte kan lita på sig själv. I att den personen inte gör det den själv säger till sig själv att göra. Hur ska jag då kunna lita på den personen? Och jag säger inte att jag måste kunna lita på mina vänner. Som att alla mina vänner ska vara ride or die. Det är inte det jag menar. Jag bara menar att insikten av att när man ser att man ska göra någonting. Att man faktiskt gör det. Det är så mycket viktigare än vad folk vill erkänna till sig själva. Och det innebär såklart också att man kan inte bara spotta ut sig att man ska göra en massa saker utan att faktiskt veta vad det innebär. Jag tror det är kanske därför folk, för vet, man är motiverad på nyårsafton så ser man ett nyårslöfte man ska göra. Och sen så gör man det inte för att man fattar inte hur jävla jobbigt det är. Man fattar inte hur jobbigt det är att sluta dricka alkohol ifall man dricker alkohol varje vecka. Man fattar inte hur jobbigt det är att börja träna varje dag ifall man inte har tränat varje dag. Man fattar inte hur jobbigt det är att lägga all maten på vågen ifall man inte har lagt all maten på vågen förut. Man fattar inte det. Och därför så är det viktigt också att man försöker tänka igenom ifall det är rimligt att man ska klara det innan man gör det. Innan man säger någonting, innan man säger att man ska göra det så måste man veta vad det innebär. Och tyvärr så är det många som sätter ribban för högt, för man måste lyckas. Om jag säger så här, jag kan göra 10 armhävningar. Om jag nu bokstavligt talat gör så här. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det var säkert utanför kameran, men ni fattar grejen. Mitt självförtroende hämtade precis en vinst.
Och därför så fick jag lite bättre självförtroende för att jag gjorde det jag precis sa att jag skulle göra. Tack för att du tittat. Vi syns imorgon.